ringa videosamtal till Anna, men det går inte. Jag får inte. Var är Anna då? Anna står där. Där är Anna. Ja, men vi försöker testa. Jag vill testa ringa videosamtal. Att jag har en kamera där. Men jag får inte. Ja, alltså... Kan du testa att ringa videosamtal till mig då? Ja. Det är intressant att Piratpartiet antagligen har de mest tekniskt liksom utvecklade överhuvudtaget i... Det är inte videosamtal. Politiska Sverige liksom sådär. Eller hur? Ska inte de här kära piraterna kunna det här? Det känns liksom du kanske inte... Sorry. Hej. Hej.